Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalender. Och idag ska vi öppna den näst sista kalendern ifrån Nordic Feel, Youthy 11. Så. Och det här är deras Green Beauty Advent Calendar. Och den kostar 999 kronor. Och den är jättefin. Precis som jag pratade om tidigare så finns ju den här varianten av kalender. Alltså med de här luckorna och det i tre olika storlekar. Och de är så fina. Jag tycker att det här är några av de, alltså estetiskt fina typ av kartongerna som ligger. Som faktiskt har funnits. Alltså jag tycker de är superfina. Och idag ska vi alltså öppna den här. Kostar 999 kronor. Och finns då att köpa på både Nordic Filo 11, och det är samlingskalendrar med många olika märken, och det här är alltså Green Beauty. Jag vet inte riktigt vad det betyder, om jag ska vara helt ärlig, borde jag kanske snurra lite grann. Jag vet faktiskt inte riktigt varför den heter Green Beauty, förutom att den är just grön. Och det är då både luckor ut så här, nu ska jag se om jag kan få ut dem, och så är det luckor här, jätte. Det är jättefin. Så låt oss öppna den här. Jag lämnar givetvis reklamlänkar till den här och alla Youthys adventskalender nedanför i beskrivningen, om det är så att ni är sugna på att handla någon av dem. De har varit okej, de har varit lite bättre och de har varit jättedåliga. Väldigt varierande. Och efter den här så kommer ni också få den största av dem, som jag har mest hopp på. I'm so excited. Men nu ska vi öppna Green Beauty Advent Calendar. Och det här är lucka nummer ett i den här. Och i första luckan så är det AHA Glycolic Peeling Gel ifrån, jag kan aldrig säga det här, Your Go B. Det är ju absolut inte så man säger, men ni vet ju hur jag kan uttala saker. Och det är alltså en exfolierande gel som du lägger på ansiktet. This exfoliating gel with high concentration of glycolic acid stimulerar cell renewalen och reducerar också fina linjer, rynkor och orenheter. Lämnar huden mjuk, rejuvenated natural glow. Exciting! Vi har en stor storlek i första lådan. 999 kronor är ju ett ganska billigt pris för kalendrar när vi ändå tittar på det stora hela. Alltså inte superdyr direkt. Så jag är excited. Här är lucka nummer två i den här nedre lilla lådan. Så ska vi se vad det är i den. I den så är det ifrån Urtekram igen. Det har vi fått i några av de andra. Det här är deras Concentrated Shower Gel i Peach Blossom. Jag undrar vad Concentrated Shower Gel. Jag gissar att 40 showers. One drop. Man behöver alltså väldigt lite av den här tydligen. Jag vill se hur den doftar. Mm. Luktar jättegott, lite blommigt och ganska sött. Peach Blossom alltså, har vi fått i lucka nummer två. Exciting! Lucka nummer tre har vi här. Åh, vad är detta? Är det kanske handsprit eller? Ska sätta tillbaka alla för att den är så fin. Ja, det är från A-Drop, deras Hydrating Eye. Nej. Absolut inte eye. Hydrating Hand Sanitizer i Melon Crush. Alltså det är lite, jag vet inte om det är lite, jag tror att det är för att jag har en svart tröja på mig, så blir det lite för ljust för de här stackarna. Det skulle jag ha tänkt på, jag kanske får byta om till nästa video. Men det är alltså en hand sanitizer i nästa. Jag testade att sänka mitt ljus lite och se om ni ser produkterna lite bättre då. Jag hoppas det i alla fall. I lucka nummer fyra, den har vi här, så är det ifrån Comfort Zone, deras Remedy Defense Cream. Jag har pratat om Comfort Zone ganska mycket. De brukar vara med ganska många av kalendrarna. Det här är en 10 ml dagkräm som är lugnande och passar perfekt för sensitive skin. Comfort Zone är ett väldigt härligt märke som jag tycker väldigt mycket om. Så det är roligt, 10 ml är ändå ganska bra tycker jag. Inte liksom utmärkt eller så, men bra liksom. Måste jag säga. Lucka nummer fem har vi här uppe på toppen. I lucka nummer fem. Oh! I'm
so happy. Det här är ett av mina absoluta favorittorrschampos, speciellt i den här prisklassen. Det är ifrån Indie Beauty, som tidigare var Therese Lindgrens märke som hon har startat. Hon har nu sålt det, så Indie Beauty står på egna händer, fötter, knän, vilket ni nu föredrar. Men det här är alltså deras torrschampo. Det är sjukt bra. Alltså det är så himla bra. Väldigt, väldigt prisvärt. Ljuvlig, skitsnygg också. Gud vad roligt att få en sån fullstorlek. Det tror jag att jättemånga av er kommer tycka om. Jag tror att många använder torrschampo och den här är skitbra. Okej, very exciting. Lucka nummer 6 har vi här. Den är också tung. Mycket bra storlekar hittills, måste jag säga. I den här så är det ifrån KMS, som är ett hårmärke. Vi har fått deras cleansing mist för refresh och hydration. Ni ser att det är lite puder, om man ska säga, i botten. Jag gissar att man då, det är en sån liten kula som man skakar den. Post workout, a power cleanse och refresh your hair och scalp. Undrar om det är typ lite som ett torrschampo alla återfuktande kanske. I'm not sure. Men kul, fullstorlek från KMS. KMS är inte alls speciellt billigt, så det var ju ett roligt märke att få. Även den i fullstorlek. Hittills så börjar den här kalendern otroligt, otroligt bra. Hår, två produkter. Nej men bra mix hittills, roliga produkter. Perhaps it's going to be a good one. Lucka nummer 7 ska vi hoppa till nu då. I lucka nummer 7 så har vi ett lipgloss ifrån Essence. Ni vet att jag älskar Essence. Jag lägger ner en sekund. Jag älskar Essence. Jag tycker att de gör sjukt mycket bra sminkprodukter. Och tidigare så har Essence bara funnits på Lyko typ att handla. Men nu så finns ju det då på Nordic Philo 11 och så. Även Catrice och så finns där, om inte jag missminner mig. Jättekul. Det här är för en Gold Dust. Och ser ut att vara ett transparent gloss med skimmer i. Jävligt snyggt. Och den här formulan är superfin och superbekväm. So I love that for Ace. Really nice. Vad var det? Var det 7 eller? 9. 8 är här uppe, vad bra. Då kan jag lägga den här lådan uppe på sen. Jag ska bara stoppa tillbaka den här kartongen. Där har vi fått en pensel ifrån Youthy. Och Youthy är ju som sagt då, vad ska man säga, huvudföretaget då som äger då Eleven och Nordic Feel och så. Och vi har fått deras puderborste i de här. Jag har fått några av dem tidigare, i de tidigare kalendrarna. Några penslar, men den här ser sjukt trevlig ut. Alltså den är stor och fluffig. Jag tycker att den är snygg. Alltså absolut roligt. Och sådana här stora penslar är ju bra, inte bara till puder, utan typ till bronzer, rouge. Ja men du vet så. Så kul ändå med en sån typ av accessoar. Nian hade vi då i den här lådan längst ner som jag la uppe på. Ska vi se vad som är där i. Ifrån Briogeo så har vi fått deras conditioning mask. Briogeo är ju ett väldigt, väldigt trevligt hårvårdsmärke. De har otroligt populära produkter. Jag vet att det är väldigt många som har curly hair som gillar deras produkter, och just den här masken i Don't Despair Repair är skittrevlig. Alltså jag har ganska torrt hår, framförallt för att jag har blekt det så himla mycket och gått från svart till det här ljusa. Och den är skittrevlig, mjukgörande, återfuktande, super nice. Och den är 30 mil, så ingen enorm, men ni får definitivt en hög användning ifrån den här. Så det gillar jag. Var det den 9 eller? Jag tror jag sätter den längst ner så jag kan se lättare. Då är 10 här borta. Den är också tung. Där har vi fått ifrån då Sense of Beauty, som nu är då Sense of Youthy, deras makeup wipes. Och jag har sagt det förut, jag säger det igen. Alltså jag använder inte makeup wipes. Jag tycker inte att det är ett bra eller effektivt sätt att ta bort smink. Med det sagt så finns det ju definitivt tillfällen där man vill ha makeup wipes. Man har inte tillgång till vatten, man vill att det ska vara smidigt. Jag använder alltid det för att ta bort, du vet, överflöd under ögonen och sånt när jag sitter och filmar och så. Svintrevligt produkt, och alltså det är väl ändå en helt okej utfyllnadsprodukt, tycker jag. Var det där 11? Då är det 12. Eller? Var det 10? 11 är här nere. Never mind that, så att säga. I lucka nummer 11 så har vi ett läppbalsam, skulle jag gissa. Det är ifrån Burt's Bees, deras Ultra Conditioning
läppbalsam. Och läppbalsam har vi väl aldrig tackat nej till i en kalender. Det är väl någonting de flesta av oss använder. Moisturizing lip balm with cocoa butter. Jag vet inte riktigt vad det är om jag ska vara ärlig. Men ett läppbalsam i alla fall. Exciting. Nu var vi då på 12:an. Då är vi halvvägs igenom med den här luckan. Och i den luckan så är det från Loelle Organic Beauty, deras For the Traveler Pure Organic Neroli Water. Pure Flower Water. Bottled from Morocco. Eller bottled in Sweden. Blommorna är ifrån Morocco. Och det är alltså ett vatten med då första liksom, alltså enda ingrediensen egentligen är neroli blommans vatten liksom. Det känns ju mer som en parfym, men kanske finns en super bra, vad ska man säga, det kanske är en jättesuperbra ingrediens. Jag kan vara lite rädd för produkter som har så mycket eteriska oljor. Jag är inte superkänslig mot eteriska oljor, men många kan vara det. Men jag kan inte säga hur det är. Den här har fått Beauty Shortlist Awards Winner 2020. Så den är ju onekligen populär liksom. Exciting. Har jag inte testat, vill absolut göra det. 13 har vi här uppe. Lite svårt att få upp, men nu när jag har gjort naglarna så korta så går det ganska bra. I lucka nummer 13 då så har vi från Jane Airedale. Jane Airedale har vi fått deras Face Primer. Smooth Affair Face Primer Illuminating Glow. Så det är alltså en lystergivande primer helt enkelt. Jag har testat en hel del ifrån Jane Airedale. Jag tycker att det är ett ganska trevligt märke. Det känns som att det är många som antingen älskar Jane Airedale eller så gör de inte det. Men jag är ändå... skål, jag ska bara ta en sipp Trocacero för jag är så torr i halsen. Men... men jag gillar Jane Airedale och det jag har testat. Så det var en rolig liten face primer, även om den är liten. Det var 13, då är det 14 den är. Här, i 14 så är det... Åh, vad roligt, den här har jag testat. Det här är från We Do, som är ett väldigt populärt hårmärke. Och det är en shampoo bar. Alltså det är inte en flytande produkt, utan det är som en liten... Alltså om ni tänker typ en tvål, det står i shampooform. Och jag har testat precis den här faktiskt. Den luktar så gott och den är faktiskt riktigt, riktigt bra. Det är ju då att det inte är, det är ingen plast i den, man behöver inte frakta runt massa vatten och så. Utan du löddrar upp den precis som en hårdtvål och lägger i håret precis som ett shampoo. Och det här är då den som har för normalt hår eller skadat hår, så den är väldigt återfuktande och uppbyggande. Och den är faktiskt otroligt trevlig. Jag har en liten typ, We Do säljer... Som en liten trälåda som man kan förvara dem i. Och det funkar faktiskt svinbra. Kul med en sån fullstorlek tycker jag. Det är kul när produkter som är lite mer udda typ, eller man ska säga, får mer uppmärksamhet. 15 har vi här uppe. Sheet mask. Åh, Claire's. Jag älskar Claire's. Claire's är ju då ett K-beauty-märke och det här är Claire's Rich Moist Soothing Tencel Sheet Mask. Och det är en jättehärlig återfuktande och lystergivande ansiktsmask. Och Claire's gör sjukt bra produkter och även den här är väldigt, väldigt bra. Det här är faktiskt en av mina absoluta favorit sheet masks. I love that. Använder ni sheet mask fortfarande mycket? Alltså jag går lite perioder med det, men jag tycker att det är en jättehärlig lyxig grej liksom. Sista då i den här lilla lådan, så vi kan stoppa tillbaka den. Det är ifrån Veleda. Och Veleda är ett sånt här natural brand. Ni vet ju det, ni har hört mig prata om det 1000 gånger. Men deras skin food är ju något utav det bästa i alla kategorier jämt. Det är en återfuktande kräm som är ljuvlig under makeup. Det här är i alla fall deras Sea Buckthorn Hand Cream. Och jag tror inte att jag har testat den här. Jävlar vad snygg. Jag älskar färgglada förpackningar. Superkul. Fullstorlek handkräm. Samma sak här. Vi är ändå inne på hösten och vintern. Och vi är inne på hösten och vintern. Och alla behöver en bra handkräm. Så I like that. Speciellt i fullstorlek. 18 och 23 har vi där nere. Då är vi på 17.
I 17 så har vi från Bioline deras moisturizing tetra peptidkräm. Och den här har vi ju sett i flera andra kalendrar i år. Det är en peptidkräm till ansiktet. Jag har inte testat den. Bioline är ju ett väldigt lyxigt hudvårdsmärke, salongsmärke. Väldigt populärt. Jag har inte testat som sagt just den här serien, men perhaps I will. Jag tror att jag har 4 såna här eller någonting från i år. So that's exciting. 18 har vi här då. Jag lägger 23an här uppe. Så vi enkelt kan ta tag i den sen. 18, alltså det är väldigt bra storlekar i den här hittills. I 18 så har vi, jag har öppnat Björks adventskalender, de har en i år. Och jag har öppnat deras adventskalender redan. Så vi har pratat lite om märket generellt, men det är ett svenskt hårvårdsmärke som är otroligt älskat. Och det här är deras hårsprays, den hårda varianten, alltså som verkligen ger stadga i håret. Och jag har inte testat den, men jag har sparat den från tidigare kalendrar och kommer att testa den. Så jag ser jättemycket fram emot det. Och jag är jätteimponerad utav Björk, det de få sakerna som jag har testat. Och jag kan säga det att jag tycker verkligen att ni ska titta på den videon. För att den var supertrevlig, den kalendern. Så är ni sugna på Björk så är den kalendern absolut ett alternativ för er. Hittills, vi ska öppna lucka nummer 19 nu. Den här kalendern är riktigt bra. Det här är en utav de bättre ifrån Nordic Feel i år, eller Youthy i år. 19. Oh, one of my absolute favorites. Det här är Ofra Cosmetics, deras highlighter i glazed donut. Den här tog de fram tillsammans med influencern och världsstjärnan Nikki Tutorials. Och den här är så bra. Om ni gillar den här super, och då menar jag super highlightade looken, då finns det ingenting som Ofra. Ofra gör de bästa highlighters på marknaden. Om man vill ha det här, du vet, beaming, jävla fina. Jag har redan den här i fullstorlek och den är absolut ljuvlig. Och just glazed donut är verkligen, verkligen ljus också. Så I like that. Om man har en lite mörkare hudton än vad jag har, så kan den nog vara lite, jag ska bara blända ut mitt svett här. Fan vad fräscht, va? Jag är så jävla trött på att det ska rinna. Så jävla varmt för de här lamporna. Men då kan man använda den lite som en topper på sin highlighter. Om man tycker att den är lite för ljus för sin hudton. Nej, 20. Nu håller jag på att fuska. Förlåt. 20. Där har vi Maria Åkerbergs bästsäljare, skulle jag säga. Jag avgudar ju inte Maria Åkerberg. Det är många som brukar fråga varför. Och svaret är jättesimpelt egentligen. Maria Åkerberg gör i regel ganska bra produkter, tycker jag. Det är många som tycker om dem. De verkar hålla en hög standard och så. Det är ju vad man ska kalla ett naturligt märke. Alltså att de använder mycket saker liksom direkt från naturen. Och de är väldigt, och det har inte jag något problem med. Problemet för mig är att Maria Åkerbergs, nu vet inte jag hur det är nu för tiden, men det är tillräckligt att jag är avtänd på märket. De har klantat sig och sagt så jävla mycket knäppa saker när det kommer typ till solskydd och typ så här rena lögner typ om hur huden funkar och så. Och jag menar ingenting illa mot Maria Åkerberg. Jag tror att de menar väl. Du vet att folk ska inte stoppa i sig eller smörja sig med saker som kan vara giftigt eller farligt. Men EU och Sverige har några av världens högsta standard på produkter. Och de är ständigt uppdaterade på vad saker är. Alltså vad rekommendationer är. Vilka ingredienser som det finns studier på är farligt för huden och så. Och är väldigt snabba på att göra någonting åt det. Och att då som ett företag, trots hur man själv känner och upplever och har för erfarenheter. För det betyder ju inte att de har fel. Alltså om sina åsikter eller sina erfarenheter, det får ju de ha. Men jag har lite problem med hur de marknadsför det. Om ni förstår. Och det är jättemånga som använder Maria Åkerberg. Och jag vet att papaya, enzympeelingen är sjukt trevlig. Alltså jag har gillat den jättemycket tidigare. Och jag vet att den är väldigt populär. Så jättekul att ni får den i kalendern. Jag är övertygad om att jättemånga av er kommer tycka om den. Men personligen så har jag lite svårt att förstå hur man vill skrämma sina kunder till att handla ens produkter. Jag tror inte riktigt att det är rätt sätt. Men det är min åsikt såklart. Så är det inget med det. Men kul produkt måste jag säga. 21. I 21 så har vi från Dr. Babour, deras Clean Performance-serie, deras Moisturizing Glow Cream. Vi har pratat om den förut. Dr. Babour är ett supertrevligt märke.
Glowcreamen är säkert superhärlig. Jag har sparat den ifrån en annan kalender som vi ska testa framöver. Så that's exciting. Och det är 15 mil. Och de här är superlyxiga och väldigt populära. Och kolla vad snygg. Så snygg förpackning. I like that for us. Okej, den här kalendern för 999. Woo! Tre luckor kvar hörni. 22 kör vi här. I 22an så har vi fått, en av de nya kodsen. Alltså ögonskuggspalett med fyra färger ifrån Isadora. Och vi har fått deras quartett, kallar de dem. I Muddy Nudes. Så lite mörkare, beige, ljusa, bruna färger. Skitfin. De här formlarna är jättesöta och jättetrevliga tycker jag. Roligt med fullstorlek smink på det sättet. Och i lucka nummer 23 så har vi fått en dewy set ifrån Anastasia Beverly Hills. Och det är alltså en setting spray som ger jättemycket lyster. Jag har den här i fullstorlek. Jag blir alltid lika glad när det kommer Anastasia kalendrarna. Den här är skittrevlig verkligen. Oj vilken trevlig. Jag skulle säga att det är som att man har tagit, ni vet, det här är mitt favorit setting spray, Urban Decay All Nighter. Det är som att man har tagit den och blandat ihop med Fix Plus ifrån MAC, som är en typ mer av en fixeringsspray, alltså med mycket fukt och glycerin och så i sig. Så det ger en jättefin stadga i huden men jättemycket fukt. Ja, den är jättetrevlig. Ja, kul. Och om ni inte har sett den så är den också marknadens snyggaste setting spray tycker jag. Ni ska få se. Undrar varför jag tycker det. Because it glitters. Så fint. Så det var ju en jättekul lucka. Nu ska vi se då vad det är i den sista luckan. Ni vet det att jag alltid tycker att det roligaste ska vara i slutet. Det finns flera produkter i den här som jag hade tyckt att de hade kunnat ha i 24. Till exempel Anastasia Beverly Hills setting spray. Men vi ska se vad de har hittat på här i. Vi har fått ifrån Idun Minerals deras Magna Lengthening Mascara i fullstorlek. Och den här har jag också testat, det är ett tag sedan, men när de släppte den här så testade jag den. Det finns i två olika varianter, eller kanske till och med tre. Jag tror att den här finns i vattenfast den här, och sen finns det en typ med rött. Och jag vet inte riktigt vad skillnaden är så här rakt av. Det här är ju då Instant Volume, Length och Care i fullstorlek. Jättekul, jag tycker jättemycket om Idun Minerals. Så det är ju roligt. Och med det sagt, 24 luckor av Nordic Feels Green Beauty Advent Calendar. Den här tror jag är den bästa hittills. Direkt när jag lägger upp den här videon så kommer ni också få den sista och dyraste tror jag kalender ifrån Nordic Feels. Så vi får se, eller Youthy, så får vi ju se vilken som är allra bäst. Men den här är absolut värd 999. Hade jag haft den här i december så hade jag varit one lucky bird. Alltså den här är jättefin, den är snygg, det är en bra variation, roliga produkter, bra storlekar. Riktigt bra för 999. Så den får de en applåd för. Det började fan bra rocky med kalendrarna från Youth i år, men det har fan slutat riktigt bra ändå. Tack så mycket för att ni kikar på den här videon. Glöm inte bort att jag lämnar givetvis reklamlänken nere i beskrivningen om ni ännu inte har hunnit köpa er en adventskalender för 2022. Hoppas att ni gillar den här videon och mig. Och om ni gillar mig, och jag är jättesnäll jag lovar, så glöm inte bort att prenumerera redan, så blir jag superglad. Hej då!